Alla mår bra av naturen. Naturen ger lugn. Den finns alltid där för den som behöver. Men alla har inte lika lätt att själv bege sig ut i skogen, sitta på en sten och vänta på sin själ. För oss inom friluftsfrämjandet är det viktigt att man som äldre också får del av naturen nära bostaden och tillsammans med andra. Vi vill att fler ska få möjlighet att ta en rullstolspromenad till Vitsipporna när benen inte orkar gå. Vara med i en stavgångsgrupp tillsammans med andra och förena nytta med nöje. Få möjlighet att klappa ett får fast man inte bor på landet. Kunna gå en tipspromenad varje söndag för att i alla fall komma ut i skogen en gång i veckan. Nordisk forskning visar att naturen minskar ohälsan och gör extra gott för just äldres välbefinnande. Koordination, balans och sömnkvalitet förbättras, mindre ångest och förbättrat socialt liv är bara några positiva effekter enligt vetenskapliga studier. Genom satsningen Må bra i naturen vill vi därför att fler äldre ska få tillgång till naturupplevelser. Initiativet togs av Friluftsfrämjandet i samverkan med Studiefrämjandet och Jönköpings kommun. Aktiviteterna genomfördes i stadsdelen Öxnehaga av ideellt engagerade friluftsfrämjare på Öxnegården. Tillsammans med 4H-gården Vissmålen, Vätterhem, Hyresgästföreningen, Öxnehagakyrkan och Äldreomsorgen i Jönköpings kommun. Familjen Kamprats stiftelse bidrog också genom att bekosta en del av aktiviteterna. Vi vill inspirera fler att göra något liknande. Det är enkelt och svårt på samma gång, men riktigt viktigt. För ökad folkhälsa och livsglädje hela livet.